Hej och välkommen till ett nytt avsnitt. Jag hade ju problem med överväxeln som ni kanske kommer ihåg om ni har följt kanalen lite grann. Och nu har jag fått tag i 2 lådor med overdrive-spår då. Så idag kommer avsnittet att handla om, först ska jag tvätta dem riktigt för de är rätt så grisig. Sen så ska jag byta låda i 240 då. Så förhoppningsvis när den här filmen är klar så har jag en overdrive som fungerar. Ja, jag ska kolla lite närmare hur de ser ut. Det här är den från 940 som har bara gått 12 000 mil. Den ser grisigast ut. Ska vi se hur han ser ut efteråt. Sen har vi den här från 240 turbo. Det är den jag ska sätta in i min då. Och gå igenom lite först. Byta olja, tvätta. Ja, ni får hänga med. Här är lite medel som jag ska göra. Jag har lite blandat här. Jag köpte den för hinken. Det är bra en tvätthink. Vi ser vad jag har för medel här. Sen är det Biltemas original. Men man kan väl prova lite olika när man ändå ska göra om dem. Så vi kommer att prova den här idag då, bara för skojs skull. Och så den här. Sen så har jag en till också. Den här. Vi kommer att prova lite olika. Se vad som funkar. Ta och zooma in lite. Jag vill inte ha för nära heller så det blir fylla kameran med vatten och olja. Ska vi se då. Vi provar Biltemas färgrengöring först. Som ni ser så gör jag inte medel någonting utan jag sprutar av det med varm vattentvätt. Vi provar oxidlösaren då på den här. Ja, så här ser man ut. Så. Ursäkta att jag säger så hela tiden, men det kommer automatiskt. Jag fick byta kameran till GoPro. Den är lite för stor den andra kameran. Nu ska vi ta och dränera den här på olja då innan. Där är startmotorn. Jag vet inte hur bra ni ser. Lite oljeläckage här då. Så hoppas det funkar nu Lars. Ja, klart det funkar. Så, nu har vi kommit till stödiga lagret. Måste de förlänga det? Släpp om det här. Yes.
Så ja. Det är jag som har dragit åt den där med moment av en älghane. Ska vi se om det är någon olja i den här då. Jodå, såg bra svart ut. Ja, det ska gå mellan 2,3 och 2,6 liter ATF i de här. Ja, ljudeffekterna står jag för. Fancy Nancy. Ja, det är mycket järnfilspån här. Ja, nu kan du pumpa upp då så vi sätter lite tryck på den. Ja, nu kan du släppa på de här 14s. Nummer 1. Gud så tjusigt. Tur att jag har Jockes låda som jag kan springa till. 17 lär det väl vara. Nu provar jag att sänka ner lite grann för att se om jag kan få ut den där balken. Yes. Så vi får ner avgassystemet då. Så. Visa upp den lite grann. Kanske vi kan göra sådär så kan du ta med andra handen. Och så her han inåt så jag kan släppa sådär. Ja. Nummer 17. Så. Perfekt. Ja, när vi startan satt han. Tror man är stark. Ja, dans på Folkers parsk. Så ja. Jo, fortsätt. Startmotorn åkte också ut samtidigt. Ja, jag måste försöka rigga upp kameran så jag kan se. Så. Utan för mycket bakåt. Vänta, jag ska sänka här. Håll kvar där då. Håll upp han liksom. Så, nu tar det i och lyfter så han kommer över på den här sidan. Så. Då skulle vi ha tagit kort på hur de sitter kablarna nu. Är det hela gummipluggen som ska ur här på den här sidan? Eller bara ytterdelen? Down we go! Ja. Öppna delen som inte ville tänka. Ja.
Så, då ska vi se om den funkar då. Like a glove. Ja, han är inte rätt. Nej. Så ja. Så, jag har fått löst den här solenoiden. Ska kolla om den funkar då. Annars sätter vi dit den som är lite finare. Så ser det ut då när man har tagit borsten. Borsten! Hallå? Så, jag har en lagom sån här för krympslang här. Jag hittar ingen mindre. Nu har vi sett att han har gått in i lamellerna och där och han ligger emot hela vägen. Så nu kan vi sätta skruvarna utan att ni behöver vara rädda att vi trycker sönder någon. Inte gjort på de här händerna. Nej. På de här ställena. Där. Han satt ur där. Lite vanskligt att sitta i en sån här bil med den här inredningen och ha fett på fingrarna. Ja, då ska vi prova överväxeln då, får vi se. Funkar. Jag fick sätta den på en knapp för det lät funkar inte. Ja, jag får återigen tacka för att ni har följt med på den här filmsnätten.